till Riksdagsmuseet den här soliga dagen och internationella kvinnodagen. Jag är jätteglad att presentera en panel full med cykelnätverk eller cyklistnätverk för kvinnor här idag. 5 stycken på plats som representerar en massa kvinnor runt om i hela landet. Det här samtalet är ett samarbete mellan Riksidrottsmuseet, Nordiska museet och Centrum för genusvetenskap på Uppsala universitet. Och det här är faktiskt något som vi har hållit på med i närmare 3 år tror jag. Vi har ett samtal om kvinnliga nätverk inom flera olika idrotter. Vi tänker att vi också ska fortsätta med det. Så först av allt skulle jag vilja presentera Cecilia Hammarlund Larsson som är intendent på Nordiska museet. Hon kommer att prata lite grann om det arbete hon gör med att samla in och dokumentera kvinnliga nätverk. Tack Gunilla. Jag är alltså verksam i Nordiska museet som också ligger här på Djurgården, en bit härifrån bara. Vi blev väldigt glada på Nordiska museet när vi fick möjlighet att samarbeta med Karin Stenlöf och Gunilla Stenström på Riksidrottsmuseet. Så vi hade i flera år haft planer på att dokumentera kvinnligt idrottande, framförallt motionsidrott. Och då bestämde vi oss för att göra slag i saken när vi kunde samarbeta på det här sättet. Och då kan vi kanske ställa sig frågan, Nordiska museet, är det inte bara gamla folkdräkter som finns här? Jo, det finns en hel del sådant också. Men vi har också till uppgift och jobbar med att vi dokumenterar företeelser i vår egen tid. Alltså det som kommer att bli historia ganska så snabbt. Och vi samlar också då föremål som kan spegla det. Och vi har inom det här projektet också haft en frågelista och vi har väl fått in närmare 600 svar på den frågelistan, alltså som kvinnliga motionsidrottare har svarat på varför de deltar i olika motionslopp till exempel. Om det är så att ni har någon utrustning från motionsidrott som ligger och skräpar hemma så får ni gärna höra av er till mig. Det är inte säkert att vi tar emot allt vi blir erbjudna, men vi vill gärna bli kontaktade för att det vi hittills har samlat in är dräkt eller kläder som hör ihop med ett av jogginglöppen, vårhuset. Så det är så att ni har någonting hemma så får ni gärna höra av er till Nordiska museet och till mig. Jag kommer också finnas kvar om det är någon som vill prata med mig efteråt. Kan ni få mitt kort i så fall. Nu ser vi alla fram emot den här spännande paneldiskussion. Tack så mycket Cecilia. Jag ska presentera dagens moderator som är Karin Lindelöf. Hon är etnolog och har disputerat i etnologi. Och har under senaste åren specialiserat sig då på tjejlopp på olika slag. Vi kommer att spela in det här samtalet och därför vill jag att alla som ställer frågor sen också använder mikrofonen. Och vi håller på ungefär fram till 2. Sen har vi tid för att ni här i besöken också ställer frågor. Jag heter Karin Lindelöf och är etnolog och genusforskare och numera också motionsidrottsforskare. Och det här projektet som Cecilia nämnde, det är ett projekt som handlar om i första hand tjejlopp som kulturellt fenomen och villkor för kvinnors motionsidrottande. Och det här panelsamtalet är liksom en liten spin-off av det. Speglar kanske framförallt villkoren för kvinnors motionsidrottande på olika sätt och specifikt här inom cykellopp. Jag har velat bjuda in till en diskussion om cyklistnätverk därför att det är någonting som har ökat väldigt mycket de senaste åren. Det allra tidigaste cyklistnätverket för kvinnor i Sverige som jag känner till det är Bimbo Bikers som representeras här av Anna Larsén som startade för lite drygt 15 år sedan. Och nu de senaste åren så har det liksom fullkomligt exploderat med sådana här cyklistnätverk. En del håller kurser och tar betalt för det. En del har liksom mynnat ut i en klubbverksamhet som man kan tävla för. Och en del, som de här som vi ser på bilderna bakom, som tyvärr inte kunde vara med idag, cyklande tjejer är det här,
är liksom ett sånt här stort Facebook-nätverk som har ungefär 5 500 medlemmar över hela Sverige i dagsläget. Och det är en utveckling som har skett på bara 5 år ungefär. Och där finns det liksom cyklister på alla nivåer. Allt ifrån de som cyklar på sina vanliga vardagscyklar i olika sammanhang till elit och tävling och så. Men det här panelsamtalet är tänkt att vara i ungefär en timme. Och så får vi se. Vi vill jättegärna ha inspel såklart från er i publiken och sådär. Men jag har bjudit in dem av lite olika anledningar. Dels Anna Larsén, som sagt, från Bimbo Bikers. Och det är ett Stockholmsbaserat nätverk som startade 99 och har en målsättning då att alla cyklande kvinnor ska kunna hitta träningskompisar. Sen så har vi Fiona McPhee som sitter här i sin, båda de här två har sina tjusiga cykeltröjor på sig också, SubXX, som startade som den första helkvinnliga snabbklungan inför Vätternrundan 2012. Och sen dess har de gjort snabbcyklande kvinnors prestationer synliga både i det sammanhanget och i andra stora motionslopp. Och de har också bildat en cykelklubb, CK SubXX, för de som vill tävla. Sen så har vi Susanne Ljungskog som sitter här i mitten och som har en gedigen meritlista som tävlingscyklist. Tvåfaldig världsmästare till exempel. Och hennes nätverk heter Team Sky Blue och det startade 2014, förra året. Och har ett fokus på välbefinnande för kvinnor genom cykling, social samvaro och italiensk mat. Och nästa i panelen är Alexandra Levander från Bike Academy. Och det är en sammanslutning som arrangerar mountainbike-kurser och gruppcykling i Stockholmsområdet med målsättningen att få fler kvinnor att cykla tekniskt i skog och mark. Och allra längst ut på kanten där, sist men inte minst, Annie Söderberg. Och hon representerar Freebikes, som är ett cyklist-community som också startade 2014. Med målet att få fler kvinnor och män att upptäcka cykelsporten under mottot Tillsammans är vi starkare. Så att 4 nätverk eller sammanslutningar med exklusivt fokus på kvinnor och det femte med en stark liksom, kvinnlig norm men inte, som inte utesluter män. Känner ni er rätt representerade här? Mm. Min första fråga till det här gänget är, varför behövs just ditt nätverk? Alltså varför, vad är dina egna drivkrafter bakom att organisera det här, engagera i det här och så? Jag tänker att du, Anna, kan få börja som har varit med längst i gamet. Tack för att jag får vara här. För det första, det är jätteroligt att sitta här. Jag trodde inte för 15 år sedan att jag skulle sitta här med ett sånt här stort gäng tjejer och vara väl världsmästare. Det känns jättekul. När jag började cykla så upptäckte jag att det inte fanns några tjejer att cykla med i den klubben som jag sökte mig till. Men det dök upp en massa andra tjejer som ville ha någon att cykla med via kompisars kompisar. Och då tänkte jag att det är helt otroligt. Alla de här vill cykla. Vi måste kunna cykla ihop. Och de måste kunna cykla med varann, för jag kan inte cykla med alla. Så min drivkraft blev helt enkelt att det är så otroligt kul att cykla ihop. Och det är så många som vill cykla som inte har någon att cykla med. Vi måste helt enkelt låta människor träffas. Och därför så startade jag Bimbo Bikers. Jag kände att jag var tvungen att göra någonting åt det helt enkelt. När det var så många, dök upp en massa adresser och människor och sätta ihop. Jag kände ett stort ansvar för att alla skulle få cykla och ha lika kul som jag hade. Tackar, tack detsamma. Det är jättespännande att vara här. SubXX, det startades som en dröm eller en tanke. Vi var ett gäng tjejer som hade cyklat en hel del tillsammans i lite tävlingssammanhang som veteraner, får jag tillägga, inte alls på det här sättet. Man tyckte det var jätteroligt att cykla tillsammans. Man tyckte hur mycket roligare skulle det vara med ännu fler och cykla ännu snabbare runt Vättern, vilket är en sådan vidertaget mål för de flesta i samhället.
Känns det som. Så det började den vägen att utöka våra nätverk och hitta andra tjejer som hade samma drivkrafter. Det är att cykla snabbt, men också cykla säkert och snyggt, vilka är våra ledord i SubXX. Så det är snabbheten, det är nog en av de drivkrafterna, och att göra det tillsammans i en grupp. Den här känslan att kunna cykla i ett lagtempo och hjälpa varandra runt tillsammans gör att man kan prestera på en nivå som är ännu högre än vad man kan göra själv, och det är en fantastiskt underbar känsla. Det var ju ett bra svar. Ja, men som alla andra, tack så mycket. Jättetrevligt att vara här idag, och att ni sitter här och lyssnar på oss idag. Det tycker vi är jättekul. Vet ni vad? Efter 13 år som cykelproffs, jag slutade våren 2010. Hör ni mig eller? Ja. Så kände jag att, vad gör man nu då? Man har levt i sin cykelproffsvärld, i sin bubbla, och haft självklara mål att bli bäst i världen och få göra det man älskar, cykla alltså. Jag visste att jag tyckte om att jobba med människor, så att jag tänkte att jag måste utbilda mig. Så jag utbildade mig till ljudterapeut. Och det var ett års utbildning, och han jobbade ett år på styrbadet. Jättekul, men efter det här året så fick jag i alla fall Elin, som idag är 2 år, alltså jag fick ett barn. Och under min mammaledighet så kände jag att ljudterapeut är roligt, men jag brann inte för det. Och jag är väldigt så, jag måste brinna för det som jag jobbar med. Och jag visste ju att jag älskar ju cykling, alltså motion i alla dess former. Så sommaren 2013 så träffade jag Zeta, som jobbar med italiensk mat. Och vi föll för varandra helt enkelt. Jag kände att kombinationen god mat, cykling och social samvaro är ju klockrent. Och efter några möten så kom vi på att nej, men vi skapade ett kvinnligt nätverk, för vi kände att herrcykel, eller motionsherrcykelsporten ska jag säga, är väldigt stor, och att herrar har en förmåga att, ja, ni är ju lite snabbare än oss, så ta lite mer plats. Ni är lite vassare helt enkelt. Så att vi kände så att det här ska vara för tjejer, så att ni får chansen att ta plats och bestämma takten, farten. Och i det här nätverket så gör vi massa roliga saker, som vi har mekarskolor, alltså ni får lära er att meka med cykel, alltså att handla med om den. Typ om ni är ute och cyklar och får punktering, så ska det vara självklart att ni ska kunna laga en punktering. Så vi har mekarskolor, vi har spinningklasser, vi har såklart cykelträning under vår och sommaren, och cykelmatresa till Italien, matskolor med Zeta såklart. Så att, ja, drivkraften, det var det jag skulle komma till. Alltså, älskar att jobba med människor och motion, social samvaro och mat. Tack! Den funkar. Fan vad otacksamt att komma efter dig. Tjejer kan. Jag vill också börja med att tacka för att vi fick vara med också. Som sagt, jag representerar Bike Academy, som har kursverksamhet för tjejer där vi lär ut teknisk stigcykling. Vi har även haft lite downhill-kurser uppe i Länsö. Man kan säga att Bike Academy kom till av ganska egoistiska skäl egentligen. Jag flyttade till Stockholm för ett par år sedan och kände mig lite ensam och ville ha tjejkompisar att cykla med. Och sen var det även att jag cyklade lite med en multisportklubb. Och där upplevde jag att tjejerna var otroligt tuffa och starka så länge vi cyklade på grusvägar. Men så fort det blev lite stökare stig så var det som att de lade längst bak i klungan och tappade allt självförtroende och försökte liksom inte ens cykla. De trodde inte att de skulle klara det. Jag tyckte själv att jag var ganska vass på cyklastik. Så då tänkte jag att det här är någonting som jag kan använda mig av och faktiskt lära ut till andra tjejer. Så att de förstår att de också kan
Det som är lite unikt med oss tycker jag att vi är idag 8 stycken ledare, alla tjejer, som bor här i Stockholmsområdet. En av våra ledare, Louisa, sitter här i publiken också. Vi är väldigt olika. Det är alltifrån tjejer som tycker att cykling, då ska man åka lift upp och cykla ner, till en tjej som tävlar otroligt mycket och kickar runt i D40 på långloppskuppen. Så väldigt olika förutsättningar, men alla älskar att cykla stig och alla vill dela med sig av den här glädjen. Tack! Tack så jättemycket också för att även ni får vara här. Vi har ju redan haft ett litet förmyssamtal här gänget inne i fikarummet och värmt upp oss själva. Men, jag kommer i alla fall från She Rides, ett nätverk där vi har idag samtliga cykelsporter i våran grupp. Så det är allting från landsväg till vanlig cross country, mountainbike, downhill, BMX kör en del och även forecross. Det vi inte har, vad jag vet, det är slopestyle, men annars så har vi väl snart täckt in alla. Det tycker vi är jätteroligt då. Vi startade ju också 2014, precis som Susans gäng, så vi är väldigt nya. Men det som har drivit oss, vi är 2 stycken som har startat upp det här tillsammans. Så Jessica, som inte är här idag, hon kommer från gymvärlden och träffar folk framförallt på spinningcyklar, och jag själv har en bakgrund från föreningsidrotten och har cyklat sedan jag var 10 år. Så att det jag hade med mig in i det här, det var att, precis som de andra tjejerna nämnt, att man har varit ganska ensam som tjej ganska länge inom det här. Och speciellt, ja, ännu mer på mountainbikesidan skulle jag säga, men vad jag ibland har känt på landslagssidan. Och då kunde man komma till träningen med klubben och det var 15-20 personer, då har den klubben 100 personer i träning, så att det har ju hänt mycket i hela cyklingen på både dam- och herrsidan. Men det som jag skulle säga, att det var 1 eller 2 tjejer, max. Var det 2 tjejer på träningen, då var det lyx. Idag finns det hur många tjejer som helst som cyklar i Sverige. Och det som She Rides har representerat, det är att det finns överallt. Vi har ambassadörer uppe i Umeå, vi har dem nere i Skåne, och vi har 8 tjejer som vi har spridda istället för att vara på ett ställe. Så att även om vi blommar ut mest från Stockholm, där det faktiskt tack vare, ska man säga, många av er andra och de andra organisationerna som har funnits länge också, finns det här intresset och det finns ett sökande efter varandra, så har vi kunnat hitta varandra mycket, mycket lättare. Och vi har många gånger gränsöverstigande. Vi har tjejer som är med i Sub-X6 som är med hos oss, och vi har folk som kommer till oss som vi bollar över till andra grupper också. När de säger att jag ska cykla runt Vättern skitfort. Jaha, ja, men det känner jag några som går på mig. Så att det handlar jättemycket om att kunna bara hitta varandra. Och vi har fått frågan många gånger för våra eventarrangemang. Får jag ta med min pojkvän eller min man? För att det är ofta att man får den här frågan. Och hos oss får man ju göra det, för vi vill ju helst att, okej, fine, man har varit den där ensamma tjejen i killgruppen. Varför får inte den killen vara i våran tantgrupp? Det är väl skitkul, tänker vi. Så det är väl lite grann hur vi fungerar, hur vi tänker. Tack så mycket. Jag tänker att vi direkt går på och fortsätter där med Annie. Du redan håller i mikrofonen eller så. Men, för jag är väldigt nyfiken på vilka behov som ni ser hos de som ansluter sig till er eller kommer på era liksom, evenemang och så. Och vad ni märker där, vilken respons ni har fått, hur det har liksom gått att utveckla de här nätverken. En del har haft lång tid på sig och andra lite kortare. Och, hur använder folk era nätverk? Ja, på våran sida så har det varit väldigt många helt nya. Man kommer till våran grupp, vi har också en Facebookgrupp där så många möts. Och då har man inte en cykel ens. Utan de kommer och skriver upp sig och säger, hej, jag kan ingenting, men jag har sett att det går att cykla också. Och då börjar vi liksom med grunden. Vi går igenom och de peppar varandra. Det är det som är så roligt i ett nätverk. Att det behöver inte bara vara enskilda ledare som berättar att så här är det och gör så här och tänkt så här. Utan man berättar sina livshistorier och får dela med sig mycket. Och det tror jag har varit väldigt mycket värt, i alla fall hos oss. Och att det har varit enskilda personer som vi faktiskt också bett om att berätta varför du började cykla. För att det finns den här chansen att inspirera andra. Så jag tror mycket handlar om att man bara får höra de här
om man ska säga sakerna som faktiskt går från öra till öra, så kan vi dela med oss dem på ett enklare sätt när det finns forum för det. Och just det här, ge enkla tips. Så att det, mycket av de här frågorna som är svåra att ställa i en cykelbutik, till exempel att det skaver lite här och var och sådär, men det är inte konstigt att fråga det i vår grupp, utan det är självklart. Och ställer man den frågan, då får man 30 svar. Och då kanske man får bena ut lite grann av vad som är rimligt och vad som inte kanske är rekommenderat. Och så där. Men friheten är en svar, skulle jag säga i gruppen. Men just det, mycket, mycket tips. Det tror jag många söker svar på sina frågor. Du har direkt en följdfråga där, för du sa att kanske frågor kring att det skaver här och där och så. Och hur fungerar det i ett könsblandat forum som ni har? För jag är också med i det här cyklande tjejer, och det är ju enbart för kvinnor, och där är ganska mycket frågor som har just att göra med underliv och liksom sådana typer av problematiker som kvinnliga cyklister kanske liksom vill fråga om, men kanske inte alltid i ett könsblandat sammanhang. Har du någon reflektion kring det? Det är ingenting som vi har märkt av än så länge att det skulle spela någon roll, utan frågorna kommer fortfarande. Men jag tror mycket att det har att göra med att det är rena diskussioner. Det är ingen som kommer in, det har aldrig någonsin varit någon som klipper av en taskig kommentar i det där. Inte någon tjej och inte någon kille, utan det är hela tiden den här öppenheten. Och skulle det vara, oavsett om det är en tjej eller kille som kommer med någonting opassande där, ja, det tar vi bort i sådana fall. Nu har vi inte ens behövt ta bort det. Men jag upplever i alla fall utifrån de diskussionerna som vi har fått igång att det spelar ingen roll. Och det är många killar som har liknande problem med sina nedre regioner också, och som också behöver de där samtalen. Och vissa gånger så öppnar tjejer upp för att killar kan ställa sina frågor vidare också. Det kan vara så att det är jätteobekvämt att som kille prata om sina beteenden och problem. Och så kommer man till en grupp där alla bara skjuter ut sina problem, och så känner man, men det här var inte så jobbigt att öppna upp sig. Så jag tror att det är bana väg även för killarna. Mm. Tack. Ja, då går vi över till Back Academy igen här. Och ni har ju liksom mer en kommersiell verksamhet, kan man säga. Ni har era kurser och det är det som är liksom grunden, och sen så finns det en spin-off. Liksom. Men hur tycker du att folk med kvinnliga cyklister har hittat till er, och i vilken liksom, hur använder de er? Ja, men precis som du säger, vi har ju både cykelträffar som då egentligen är öppna för alla, som brukar locka ganska mycket tjejer. Men jag tror just att vi har kurser som vi då kallar för nybörjarkurser, men också teknikkurser med en lite mer fortsättningskurs, gör att det blir mer legitimt att komma som nybörjare. Att man inte behöver oroa sig för att man kanske är sämst, utan går man en nybörjarkurs då är det helt okej att uttala att vara nybörjare. Och det tror jag avdramatiserar ganska mycket. Och precis som Agnes sa också, så blir det väldigt mycket frågor på en ganska basic nivå som man kanske inte vågar ställa på, eller i ett annat forum. Men som helt okej att ställa på en nybörjarkurs. Att man öppet kan erkänna att man inte har någon aning om hur man lagar en punka eller byter en slang eller justerar sina växlar. Det tror jag gör att det blir väldigt, det blir en lägre tröskel och ett väldigt enkelt sätt att komma igång med cyklingen. Om man kan gå en kurs där det är helt okej att vara ny. Har du märkt liksom att det här med teknisk cykling i skogen, att det har liksom funnits ett sug som nu kan visst tillgodoses genom era kanske? Ja, absolut, det tror jag. Stigcykling växer ju generellt både på här- och damsidan, och det är klart att tjejerna är ju precis lika nyfikna på det som grabbarna här. Det som är lite lurigt just med skogscykling kan ju vara att det kan ju vara lite svårt att komma igång med det. Det är ju inte att man bara går och köper en cykel och slänger sig ut i närmaste skog och vet exakt hur man ska bete sig eller vad man ska cykla. Det kräver ju lite förberedelser. Och det finns ju lite olika forum som arrangerar olika stigcyklingar. Men då har det ju, precis som Anne beskrev, att det varit i princip bara grabbar. Och då höjs ju kanske tröskeln. Och det vi har upplevt också på våra kurser, eller framförallt när tjejer har lag som vill gå kurs, är ju att det är ju till 75% en social grej, att de vill träffa och hitta andra tjejer och cykla med.
Och sen har det också blivit efter kursen att de har skapat forum där de har fortsatt träffas utanför vår verksamhet. Susanne, ditt nätverk befinner sig också i det här liksom gränslandet. Det är en kommersiell verksamhet å ena sidan och ni har den här samarbetet med Zeta och sådär. Det finns liksom anledningar till att de vill synas i det här sammanhanget och så får man förmoda. Hur tycker du att responsen har varit för ditt nätverk, alltså bland potentiella medlemmar, och hur används Team Sky Blue? Ja, men vi erbjuder ju, som jag sa innan, alltså, vi har ju kurser i parmesan och olivoljeskola exempelvis, att man får lära sig allt om det, eller medelhavskost, alltså inspirerade föreläsningar runt omkring den biten. Intresset har varit jättestort för det. Sen så erbjuder vi ju även, vi finns ju också i, eller vi sprider oss till övriga Sverige, vi startar upp i Stockholm, men finns ju i Uddevalla, Göteborg, Mjölby, Växjö och kommer att sprida oss till några fler städer. Men vi har även då cykelskolor med mig och min ambassadör som jag skaffar mig ute i städerna. Där de just får lära sig hur kör man två par, hur växlar man runt och som jag nämnde, hur tar man hand om sin cykel, hur gör man när man får punktering, alltså mekarskolor. Vi har även, som jag sa, spinningskolor, eller spinningpass och alltså övriga träningar. Sen cykelmaträtter till Italien. Vissa väljer ju allt, andra väljer bara exempelvis att cykla, andra väljer bara att vara med på mekarskolor. Så intresset är lite, ja. De väljer det de vill och det är inte det att man måste vara med på allt, utan vi är ute efter det där liksom. För vi vet att vi kvinnor, vi har oftast ganska lite tid, vi jobbar mycket och det är barn att ta hand om och vi ska laga mat. Alltså, sen såklart så blir det mer jämställt nu för tiden, men det är ändå mycket att göra i livet. Så vi vill bara känna och erbjuda att det här finns, välj det ni vill, ni behöver inte göra allt. Men ni ska ha det bra, vi ska lära oss saker och njuta av livet helt enkelt. Hur många är det som har nappat på det här erbjudandet hittills under det året som ni har hållit på? Intresset i Stockholm, vi har svårt att vi startat upp, har varit stort. Vi finns som en Facebookgrupp men har planer och ambitioner på att starta upp och finnas i en app. För vi känner lite nu att det kan bli lite mycket när man sprider sig till många städer runt om i Sverige, att ha så får en stockholmare läsa vad som händer i Göteborg, det kan bli så förvirrande, kan vi känna. Så hur många är det ungefär? Ja, just det, många är vi. Dryga 200 är vi nu. Subex 6. Ni startade som ett gäng på 60 personer ungefär, som skulle köra runt Vättern snabbt. Precis, förstår jag. Ja. Hur har det här utvecklats och vad är det för behov ni kan se hos era medlemmar? Ja, först det. Bra. Vi i dagsläget är vi 160 tjejer som är med i vår klubb, som klubbmedlemmar. Vi upptäckte, det var inte bara vi som i vårt lilla nätverk som gillade att cykla fort tillsammans. Och kände att det utrymme som vi fick i klubben inte riktigt räckte till för vårt behov då. Det fanns ju många tjejer där ute när vi var alla 60 som samlades vid första Vättern. Och det blev en fantastisk känsla att kunna cykla fort med andra tjejer i en stil som passade oss. Jag tror att jag kan inte uttrycka tillräckligt mycket. Just säkerhet är någonting som vi tjejer brinner för. Och har kanske ett behov, jag vet inte om det är kvinnligt, manligt, men den här känslan av trygghet i en klunga är väldigt viktigt för oss. Och det är det vi har försökt inom Subex 6 att verkligen skapa, den här trygghetskänslan.
Och det vi har utökat under de tre åren när vi varit aktiva med cyklar runt Vättern och varit noggranna, vi har okej, delat oss i olika fartgrupper. Och sen även vara tydlig med att den som kommer in till Subex 6, det är tänkt att man har ju van att cykla en klunga, att vi vår långsammaste grupp cyklar på sådana här 32 i snitt, vilket är relativt fort, den snabbaste över 35 i snitt. Men allt kan hända. Även jag har fått nya tjejer som är nya till cykling som väldigt snabbt kommer in i våra långsammaste grupperna. De känner sig trygga direkt och det kan vi tacka vara våra ledare och vårt sätt att vår Sub-XX Way, vi säger så här är det. Vi cyklar på ett visst sätt och har säkerhet alltid som den första främsta tanken. Och det är väldigt lockande, tror jag, att vi är många tjejer som trivs i den miljön, att man inte behöver brottas med killar, man blir inte avhängd, det är en trygghet. Fast samtidigt man inte tappar bort den här glädjen och den här fartkänslan, för det är det vi verkligen har också. Tack så mycket. Anna? Ja, alltså min grundtanke var ju att man skulle träffas och cykla ihop därför att det är så vansinnigt kul att cykla ihop. Men det jag märkt under åren är ju också att inspirationen att få höra vad andra gör, man lär sig av varandra. Man kan ställa frågor till gruppen och man kan visa varandra rundor. Det tycker jag är en ganska stor grej, att man får liksom lära sig nya rundor. Det är skitsvårt att sitta och kolla på kartor och försöka hitta runt. Men när man åker ihop så kan man visa sina bästa rundor, så att alla de syftena tycker jag att Dream Bikers fyller, och att det, jag tror att man är precis som ni nämnde tidigare, att man tar liksom lite olika delar. En del är väldigt aktiva och är med och tränar ofta, till exempel Erika som sitter här fram också i publiken, och en del är mest med och lyssnar och inspireras för att de cyklar mycket själva, men de tycker det är roligt med samhörighet i alla fall. En del kommer och fikar på våra fikaträffar men kanske aldrig har cyklat med någon, och så kan det också vara, och det spelar liksom ingen roll, man får göra vad man vill, tycker jag hos oss. Och jag tror att det är en stor skillnad också med Bimbo Bikers, att jag tar ett ganska litet ansvar för nätverket och medlemmarna. Min idé var att alla, vem som helst, kan bjuda in till en träning när som helst. Om man berättar bara vad man har tänkt, ungefär så att alla vet vad som förväntas, så ska vem som helst kunna göra det. Alltså vi har aldrig haft liksom ledare eller fasta träningar eller grupper eller så. Så att därför är jag glad att det nu finns det, eftersom den vanligaste frågan vi brukar få är: när tränar ni? Ja, vi tränar när du vill träna. Alltså, många söker faktiskt precis det som vi andra gör, att man har ledare och tider och liksom en struktur. Så jag är jätteglad över att det finns så mycket att välja på idag som vi gör för kvinnliga cyklister. Så de som vill ha spontanidrott, de söker sig till er, och de som vill ha fasta tider och ett tydligt ledarskap söker sig kanske till någon av de andra. Kan det vara så? Ja. Vad har ni fått för respons från andra då? Alltså som inte är medlemmar eller som inte är kvinnor eller som inte är cyklister eller så. Eller om de är cyklister men inte kvinnor, eller om de är kvinnor men inte cyklister. Så. Alltså vad har reaktionerna varit på era? Jag tror att Susanne ska få börja, du ser helt ut. Nej, men bara positivt måste jag säga. Jag måste bara säga att jag håller med dig där, och jag delar det där med att många vill ju ha tränarledda pass, men vi i Team Sky Blue, alltså vi är också ute efter det spontana, man ska kunna lägga ut på loggen att imorgon ska jag cykla 5 mil och jag utgår från Statoil i Växjö, vilka ska på? Jag kör klockan 10 med, och jag kommer stanna och fika och liksom så här. Så det ska vara enkelt att cykla tillsammans, för det är ett stort värde att cykla ihop, det är kul. Och inte bara cykla ensam hela tiden, utan det ska vara enkelt. Så. Men just det, vad folk tycker om vårt nätverk, ska jag säga. Det är inte bara mitt nätverk. Det är att det är positivt, framförallt från killar. Men varför är det bara för tjejer? Och då har vi bestämt att faktiskt att intresset har varit så pass stort, så att på vissa lopp, exempelvis Vätternrundan, så får mina medlemmar bjuda med en så kallad hangaround. En hangaround är en kille, och vi har en klädkollektion för dem också, som det är en vit revär på cykeltröjan, som det står hangaround, bara för killar också, att ska kunna ta del av Team Sky Blues upplägg.
så att säga. Så att, nej, jag skulle påstå att det är positivt och känns som att det kan bara bli jättebra. Ja, Annie, du, jag tänker att du har ju redan inbyggt de här hangaroundsen i organisationen. Ja, men det bygger ju på hangarounds. Nej, men det som jag tänkte bara direkt respons på, för att jag tycker det är jättekul att ni bara har nästan positivt. Vi har också fått jättemycket positivt överhuvudtaget. Man läser runt och hör lite, men det som jag blev chockad över faktiskt ganska snart i samband med att både SheRides och Team Sky Blue hade dykt upp i förra året, det var att det startade Twitter-feed som pågick i typ en och en halv dag om hur sjukt konstigt och dåligt det är att det finns såna här tjejnätverk och hur vi bara vill tjäna pengar på att tjejer inte kan. Det är nämligen så att på vår hemsida så står det, ja, vi har en liten copy längst upp där det står att, ja, men vi tycker att vi är himla bra liksom. Och då går det jättelätt att vrida det där att, ja, men kvinnor kan, men män kan bättre. Det var typ så som de tolkade det där lite grann. Och det förvånade mig väldigt mycket, just den negativa feedbacken som gick ut då. Och sen en annan gång så kommer jag ihåg, ja, nu kommer jag att berätta om sådana saker som jag hakar upp mig på. Men det var så att vi skulle ha mekkväll i alla fall. Och det är öppet för alla då, både, men mest tjejer hade vi inbjudit då. Ja, och jag lägger upp en bild och säger, nu har jag precis målat naglarna för nu blir det mer kväll. Det skulle jag aldrig gjort, för nu kom det liksom tillbaka och bara, ja, det är som att skjuta sig själv i foten, och ska man ha ett sådana kvinnonätverk, ja, då ska man banne mig inte måla naglarna i alla fall. Och jag kände så bara, nej, men vad är det som händer? Det ska väl vara fullt normalt att vi gör de här sakerna fast vi har de här kvinnonätverken då. Men jag ska säga det också överlag positivt. Men just att det finns ändå det här öppna om att, ja, nej, men kom inte här och tro att ni, nej, det här är ingen bra idé. Och det är väl klart att man får försöka ta sig igenom de där sakerna. Vi sitter ju inte här för att vi är emot föreningsidrotten heller. Utan det är som så, det ska finnas med. Utan det här ska vara någonting för dem som kanske inte hade upptäckt det från början. Säg att du kommer från en spinningsal, du äger inte en cykel och så vidare. Och då kanske det inte första du gör är att liksom bara, nu skriver jag in mig i en klubb, som vi sa tidigare. Utan det är lätt, du kommer till en grupp där du får låna en cykel. En dag du får låna och prova och så känner man att det här var ju skitkul. Och jag får ha nagellack, ah fan gött! Det var ju fint. Så det är blandade reaktioner skulle jag säga, men mest positivt. Så att Anna greppar mikrofonen här, så att jag plockar upp den signalen. Jag tänker att det är intressant. Jag tänkte att vi fick ju lite skit i början också. Det var många killar som mejlade till oss, för då mejlade man på den tiden. Eller ringde varandra och inte kunde förstå varför vi skulle ha ett nätverk för tjejer. Varför inte han just kunde få vara medlem? Nej, men just för att du inte är tjej. Så att starta ditt eget nätverk. Vi kan bistå med tips, det går bra, men du får inte vara med hos oss faktiskt. Och det är lite intressant att det här fortfarande pågår, den här striden liksom om vad man ska vara. Och då känner jag lite så här, man kan inte folk skita i det? Kan man inte bara få göra som man vill? Det var det som var idén med Bimbo Bikers. Jag vill inte göra en klubb. Jag vill göra någonting som var väldigt kontinuerligt över tid. För jag hade sett klubbar resa sig och falla med starka personer. Och jag kände så att om jag bara kan vara här under en lång tid och bara erbjuda en samlingsplats, så kan folk göra vad man vill och resten kan skita i det. Man måste inte vara med hos oss. Man får göra precis som man vill. Och liksom där någonstans, jag ser att ni brottas också med det. Men jag tyckte att det var ganska tufft en tid i början där. När man tänkte, liksom, har inte vi något berättigande här? Varför skulle inte vi kunna cykla ihop? Alla killar cykla ihop. Nej, då ska man liksom brotta sig in i liksom någon sorts struktur bara för att. Så det är ju lite lustig grej. Men nu för tiden tycker jag inte att det är så hos oss i alla fall. Och så har jag bara slutat att lyssna på det, för att jag tänker att jag gör ändå som jag vill. Så. Ja. Jag kan känna att jag har inte hört eller sett eller någon som har sagt till mig, eller jag har fått konstiga mejl eller telefonsamtal att det är ju bara för tjejer och så. Jag har inte stött på det. Så jag är lite så här, förvånad. Men okay, det kanske bara för att jag inte bryr mig om att läsa sånt. Jag har lärt mig att ta bort vissa saker. Jag har också figurerat ganska mycket media genom mina proffsår. Jag vet att
Ibland ska man inte läsa tidningen. Men nej, men det är intressant att höra. Men det kanske beror på att, ja, i alla fall, ja, ni erbjuder ju också killar att vara med om. Men det, killar får ju vara med, men de får inte ingå i själva Facebookgruppen. Men vi bjuder in, som jag sa, hangarounds, att cykla vissa lopp ihop med sina tjejer. Då, alltså mina medlemmar blir ju då våra medlemmar. Ja, förlåt. Så, varsågod. Tack. Ja, det är mycket, mycket spännande saker där. Suvexex, vi har känt hela loppet här. Och inte bara från killar, men från kvinnor också. Varför ska vi göra det här? Varför ska vi cykla fort? Och om vi ska cykla fort måste vi se till att vi tar hand om alla tjejer. Det går inte bara att ha en grupp som är snabba tjejer. Det är orättvist, har man fått höra. Och sen, men är det verkligen orättvist? Killarna får cykla fort tillsammans utan att de måste ta hänsyn till alla, utan att man måste ta hänsyn till att vi gör det här för välgörenhet, vi gör det för något annat syfte. Faktiskt, vi gör det för att vi tycker det är jättekul att cykla fort tillsammans. Måste det vara något större än sådär? Så har vi sänkt lite grann om, kan vi strunta i resten, och vi fokuserar på vad själva ska. Jag tycker det är viktigt för oss kvinnor att sätta oss själva i första rummet, så att vi gör det här för vi tycker det är kul. Och sen finns det en massa spinnor så att vi kan vara duktiga ledare och visa vägen för andra kvinnor och göra möjlighet för dem att göra coola saker. Det är fantastiskt bra. Och sen vad det händer med killarna. Vi har ju killar som är och hangarounds också, men vi har döpt dem, eller de har döpt sig själva till gubbexua. Killar som också vågar raka benen. Och de finns nästan ständigt i våra träningspass, får jag säga. Och varit fantastiskt viktigt, tycker vi. Det är jättebra att vi cyklar tillsammans som tjejer, men killarna måste alltid vara med. Det är det som livet är. Vi kan inte bara dela oss upp i kvinnor och män, men just när vi tävlar runt, eller cyklar fort runt detta, då väljer vi att vi gör det som tjejer. Men våra män är också med och synas starkt där. Sen vill jag också säga, den responsen som vi har fått från många män och andra runt omkring är fantastiskt, otroligt upplyftande. Siljan runt, vi bara ser den svansen som vi har efter oss, både Vättern runt och Siljan. Det är så lång, och det är killen som man ser, det här är som att sitta på tv-soffan och ta mig runt. Det har aldrig haft så bekväm runda som när de har cyklat efter en Sub-XX-gäng. Och då känner man, ja, då har vi lyckats. Alexandra, vad har ni för... Det var roligt att få avsluta den här frågan. Man hör ju hur temperaturen stiger när det kommer på tal. Jag tror att vi kommer undan lite med också att vi faktiskt bara har en tidsbegränsad kurs. Vår avsikt är ju lite att liksom få igång tjejerna och sen slussa ut dem i verkligheten så att de ska kunna cykla med killarna också på samma villkor. Men det är klart att vi också har fått några lite sura kommentarer i början. Det vanligaste är ju att jag är kille och jag kan inte cykla. Vart ska jag lämna mig någonstans? Men det resonemanget faller ju lite på sin egna orimlighet på något vis. Bara för att vi har valt att starta upp en ny kursverksamhet så gör inte det att vi automatiskt har ett ansvar att lära alla att cykla. Och nu har vi valt att fokusera på tjejerna och då har det liksom ofta stött ut när man tar den diskussionen. Sen har det varit extremt positivt från tjejer, från pojkvänner och bröder och män som gärna vill se att deras tjejer kommer ut och lära sig att cykla, och även från våra samarbetspartners och även mycket uppmärksamhet i media. Så. En följdfråga på det här med respons och så, det hänger såklart ihop med vad man döper ett sånt här nätverk till på olika sätt. Och där vet jag att jag har också en historia i Pimbo Bikers, och där vet jag att det har varit liksom tidpunkter när namnet har diskuterats på olika sätt. Och Sub-XX har jag liksom hört gubbar på typ Siljan och så som pratar liksom om subborna. Och så. Och jag har, jag tänker att de här nätverken eller kursarrangörerna som Bike Academy och Team Sky Blue, som inte är könade i namnet, liksom
inte kanske sticker i ögonen lika mycket. Och där tjuvarits som dessutom omfattar män. Liksom det, hur har ni, ja, hur har de tankarna gått? Hur har de reaktionerna varit? Och så? Det är ni på gång här. Ja, ja, vi tänkte ju faktiskt, jag ska inte säga att vi inte tänkte långt på vårt namn, för det är klart vi har tänkt på det. Men däremot så tänkte vi faktiskt inte alls på de missuppfattningar som kan hänga med vårt namn. Så att vi har ju samarbetspartners och så som först kände att nej, alltså det där vill inte jag googla på min jobbdator, liksom, det känns inte riktigt okej. Och då kände jag så, vad pratar de om? Liksom? Och sen bara, den hashtaggen är tagen, liksom, bara, nej. Så det är klart att det kan bli lite galet just sådär. Men det får vara en helt annan sak än vad vårt namn står för just så. Så tycker vi att det är jätteroligt. Vi har ju inte såna här roliga separata tröjor med hangarans och sådär, utan de får köra i våra som har en annan inslag om någon rosa och röd brand och sådär också. Det roligaste hittills, det är ju liksom att se de här stolta killarna bland tjejerna som står, liksom, det står She Rides, liksom, här kommer jag med tjejgänget, och man är bara så himla nöjd och stolt för att vara med där. Och sen så just med, för tjejernas egen skull också, det finns ju flera sådana här. Cyklingen är ju lite grann där löpningen var för ett antal år sedan, och det kom löpklubbar och löpskolning och så vidare, och nu finns det de här cykelkurserna, och vi arrangerar ju också som eventhelger och träningsläger och sådär. Och då tror jag att det är bara viktigt med ett namn som man tycker att det här är liksom, det här är kul, det är väl jätteroligt om hon cyklar, det låter inte lika främt heller liksom, men She Rides, ja. Det kan säkert någon ha en åsikt om, men framförallt om man, så länge man inte misstolkar det, så har vi inte hört någonting annat konstigt förknippat med vårat namn i alla fall. Vem vill haka på det här? Susanne? Just det, när man betalar om namn då, Team Sky Blue, var kommer det ifrån? Vi har samarbete med Bianchi Café. Och ja, Bianchi, ni hör ju, det är celestfärgen, den här gröna färgen. Tyvärr har jag inte på mig mina kläder idag. Men celest betyder liksom klar himmel, blå himmel. Och engelska antifräkt, så sky blue, team sky blue, eller hur? Så att det var ingen tanke på mer än just celestfärgen, och att jag tycker team sky blue, det låter fräckt. Det går att kolla på just det. Ja, riskfritt. Ja, Subex 6, ja. Subborna. Ja. Men det är en namnet som kommer, det är vid Borlänge hösten 2011. Vad ska det heta? Sub-någonting kanske, eller alla subgrupper. Ja, vi säger Subex 6 så länge, det blir ett arbetsnamn. Som alla vet är arbetsnamn att det fastnar. Sen kan man koppla ihop det med sådana här kvinnogenarna då. Att det kunde bli sen subborna, det får väl de stå för. Men jag tror att det är överväldigande positiva reaktioner som vi får. Att vi får killar som vill gärna bli subexig gärna. Och vi ska ha en subexig tröja eller just en par mer i det här och se det som något positivt. Så att vi håller oss inte namnat i alla fall. Ja, jag tror att jag fick nog bara ett infall. Någonting måste ju nätverket heta. Och på den tiden då, det är jättegammal. Men alltså, 99, det handlar ju om att hitta på ett namn som folk kunde komma ihåg. Det var så här, Bimboberg, va? Jaha, och så kom man liksom ihåg det. Då kunde man tipsa andra om. Jag hörde om några som cyklade som hette Bimboberg. Så jag hörde sig så tyckte media att det var ganska kul. Och media för oss var ganska viktigt då också för att komma ut. Därför att det fanns inte så mycket annat i traditionella medier då heller. Så det var jätteviktigt för oss att få lite press. För att om man ska träffa en jämn träningskompis, då behöver det ändå finnas en mängd människor att cykla med. Så att, ja, och så vill jag vara lite avväpnad, lite rolig. Ungefär som grejrörelsen tog bögordet till sig, så tänkte jag bimbo var kul, det kan man leka med. Och en del har nog tyckt att det har varit ganska jobbigt, för man vill inte förknippas med bimbo. En del har tyckt att det har varit lite roligt, men alla ändå upplever jag har varit med hos oss. Man har inte liksom sagt att jag kan inte vara med för att ni heter bimbo bikers. Men jag tänkte också att det här med avväpnade skulle vara lite så här som att ja, men det här är en kul grej, kom och kolla läget. Men förvånande nog så har jag hört väldigt många gånger under åren att ja, men ni verkar så proffsiga, ni bimbo bikers. Och då tänker jag så här, hur kan det någonsin
sig vara möjligt att någon tycker att bimbo-bikerkörning kan vara något proffsigt. Så på något sätt gick det inte som jag hade tänkt, men jag tänkte att jag skulle avväpna själva cyklingen och att alla kom och kolla läget får du se, för annars missar du någonting, men det gick sådär. Jag tycker att det verkar väldigt effektivt i så fall, därför att det som man kan se, som vi har sett i tjejloppsprojektet, det är ju att en problematisk del med tjejloppen, det är ju att de ofta inramas som någonting som är lite tjosan hejsan och gulligt och inte så noga, och man vill egentligen inte prestera och man bara har det mysigt och trevligt och sådär. Och att då det här namnet Bimbo Bikers liksom snarare slår över då åt andra hållet, att man tänker att det är så väldigt seriöst. Så det tycker jag är ganska kul. Jag tänker att Subexex har verkligen gjort en sån rätt tydlig feministisk, även om kanske inte alla hos er skulle gå med på den benämningen, manifestation, i och med att ni kliver in på den planhävande där status och erkännande finns, men inte går med på att vara svans till killarna, så att säga. Helt rätt. Mm. Så att, ja, tiden springer på här. Och jag vill att vi ska avsluta med att just diskutera lite av det här med vad det betyder att ni finns, att ni har de verksamheter ni har och sådär. Hur villkoren för kvinnors motionsidrottande framförallt, tänker jag då, och inom cykelsporten framförallt. Hur ni tycker att de ser ut idag och vad ni tror om utvecklingen eller så. Sen. Jag tog tag i den, höll på att trilla ner, alltså, vad ska jag säga? Alltså, som jag sa tidigare, vi brinner ju för den välbefinnandet, den goda maten, sociala samvaro, motionen. Men i förlängningen så givetvis, alltså, vi arbetar mot kvinnliga motionärer som älskar oss, som tycker om vårt koncept. Men en bonus hade ju verkligen varit om fler ungdomar och barn börjar med cykelsporten. För vi vet ju att vi behöver fler som kommer underifrån, det pratar jag om. Just eliten, alltså vi behöver fler som cyklar. Sen har det blivit bättre under senaste året, vet jag. Det var 50 startade på cykel-SM förra året och det var 25 för 5 år sedan. Så jag menar, ja, det blir ju bättre och bättre, men jag tror ändå någonstans att det hade varit en stor bonus om jag kunde bidra till att fler började cykla än då. Och sen är det fortfarande en väldigt stor skillnad på herrar och damer vad gäller massmedial uppmärksamhet, skulle jag vilja påstå, inom i alla fall cykelsporten. Som ni ser på Eurosport, det visas ju alltså nästan bara herrcykel. Och det är många som ställer frågan till mig, men varför visas inte damer? Ja, varför visas inte damer? För det finns över 25 proffslag för damer och... ja, varför visas det inte mer? Internationella cykelförbundet har gjort en stor satsning, nu vet jag också att det kommer visas mer cykel, och det är någonting som gläder mig något oerhört, att vi får se mer damcykelsport i TV. För menar TV är ju, det slår ju, då syns man och hörs man och finns möjlighet att få sponsorer, alltså mer pengar, så att vi blir lite mer jämställda vad gäller löner också. Det är en grym skillnad på vad en manlig proffscyklist tjänar kontra en kvinnlig proffscyklist. Det går inte att jämföra. Absolut inte. Men förhoppningsvis så kommer det bli bättre efter några år. Ja, men det vi tänkte och känner också på motionssidan, det är att när man kommer, om vi bara säger som långlopp i mountainbike, det är ju oftast en liten sån här folkfest som man kommer ut på. Det är mycket människor där. Och så kommer man, det finns ganska många småklubbar i hela Sverige. Man kommer som ensam cyklist i sin bil och så vidare. Och när man väl står där, jag har upplevt det själv när jag har haft våra She Rides kläder på oss då. Man ser liksom långt, långt borta i gruppen, så ser man en enda människa som har samma tröja på sig själv. Och det känns bara... Och så sträcker man upp handen och springer dit. Och det gör ju inte vuxna människor på samma sätt som barn. Det här är ju som barnens igenkännande. Det är ett sätt att leka och träffas och få kompisar. Vi får ju kompisar idag. Vi har ju inte träffat varandra och pratat så här innan. Alexandra hade jag träffat. Det var den första jag kastade mig på. Liksom, och kände så här, klappa igenkännande. Och jag tror att det är jätteviktigt att vi får den där glädjen. Och liksom,
finns det inte fler, för att även om cyklingen växer så mycket som vi säger nu, det finns fortfarande små samhällen i Sverige där man kommer känna sig som den ensammaste i världen. Liksom. De bara, vadå, spelar inte du fotboll? Nej, jag cyklar. Och så kommer man och börjar känna igen folk ute på tävlingar. Man får vänner som man träffar nästan varje helg på sommaren, de som tävlar ofta. Så det är fantastiskt. Det tycker jag kommer, ja, vi tror att det kommer kunna hjälpa motionsidrottandet. Att man får faktiskt känna sig som en grupp. Det finns ett stort fotbollslag även om vi inte träffas tre gånger i veckan. Jag hakar på Anders resonemang där. Vi är ju inte så himla tävlingsinriktade egentligen i våra kurser, men vi har faktiskt valt att avsluta vår teknikkurs som vi kallar för med att dra ihop stafettlag i Lidaloop, en långloppstävling som går här i Stockholmsområdet. Bara för att liksom introducera tävlandet för tjejerna och att liksom avdramatisera det hela. Men sen är det precis som Anders säger, att tävlingscykling kan vara väldigt ensamt. Så där är ju nätverkandet jätteviktigt, för är det någon som man bara känner igen minsta lilla på en tävling, så gör det så himla mycket att slippa stå själv. Och sen är det ju också hela den här diskussionen som pågår nu med priser, framförallt inom cykeltävlingen, att prisbord på damsidan ser ju ofta helt annorlunda ut. Det kan även vara så att på här sidan så är det pengar, men inte på damsidan, och vi har ju fått kommentaren att ja, men dra hit några tjejer till så kanske tjejerna kan få pengar också. Så där finns det ju mycket kvar att jobba med. Jag har på här också. Jag tror en av de viktigaste sakerna här, när jag sitter här med knallorange tröja, är att synliggöra vad vi gör som kvinnor, att vi finns. Vi kan vara starka, vi kan vara snabba. Vi behöver inte vara världens bäst, men vi kan vara jäkligt kul ändå. Och det är det som det kontakt man får när man är ute i sin tröja och cyklar tillsammans som grupp, men inte minst det. Den respons man får när man är ute och cyklar i ett lopp från de som är vid sidan av. Här kommer tjejerna, här kommer upp de tjejerna. Jag får Mallis och cyklar upp för Sakalobre som alla känner, och så här kommer de där SuperXX-tjejerna, wow! Och man känner, det här är underbart, jag måste trampa på lite och hårda där, för att jag måste ju få inte släpp. Ja, precis. Du representerar något större. Ja, det är något större än jag är i det här sammanhanget. Så det är både utåt, men även inåt, vi tjejer i klubban. Jag gick ut till tjejerna innan, vad vill du att jag ska säga? Så att, ja, vi inspirerar varandra väldigt, väldigt mycket. Det finns ju kvinnor i vår klubb som cyklar, som är mormor och farmödrar. Det finns ju en del av oss som är över 50 och cyklar jättesnabbt ändå. En av de tjejer som har upptäckt, hon kan inte cykla Vättern för hon är minsann gravid, händer varje år kan vi säga. Alltid. Men hon säger, men det är okej, jag vet att jag kan komma tillbaka. Jag ser att andra tjejer, ni fixar det. Hur man gör med att få ihop ett familjeliv. Och det är inte över. Det är inte över. Vi behöver inte gå runt och bli tjock och fet och bara sitta framför visen eller något sånt. Det finns ett liv efter barn och så vidare. Och det är otroligt viktigt att det synas och det känns av alla. Ja. Anna, innan du får prata så vill jag att du ska ta din kofta och ställa dig och vända ryggen mot publiken. Därför att jag tycker att det som står på baksidan av din tröja är viktigt i det här sammanhanget. Ja, för på framsidan så står det ju, det har ni redan sett, Female Community on Wheels. Ja, men på baksidan så står det 15 years of pedal joy. Och det tycker jag är liksom en sammanfattning ganska mycket av det här som ni många av er har varit inne på. Men nu får du prata. Ja, alltså jag ska avsluta det här riktigt, för det är ju helt sant och den säger ju en bra sammanfattning av läget. Det jag hoppas är att alla tjejer som vill cykla verkligen vågar, för det tycker jag fortfarande är en utmaning efter 15 år. Jag ser hur lätt det är att hitta olika nätverk och vara med i, och hur mycket olika varianter det finns beroende på vilken typ man är, men det är fortfarande så att man inte vågar, upplever jag, hänga med den här första gången. Därför vi brukar gå fika ibland, bara fika utan att cykla, för att då kan man träffas och det är alltid någon som byter telefonnummer med någon och så cyklar man ihop nästa gång. Men det är någonting i det där att komma ut, för jag tror att om man gjort det en gång, då blir man ju helt
överväldigad över hur häftigt det är att cykla tillsammans. Så att jag tror att det finns verkligen alla möjligheter för tjejcyklingen att utvecklas. Mycket större möjligheter idag, tänker jag, 99 när vi började. Så att jag hoppas bara att alla verkligen tar chansen nu när det här upplägget liksom finns.